Genom allt ska du sjunga nu. Vad betyder den sången för dig? Ja, när jag först hörde Henry Crouch spela och sjunga den sången, det var faktiskt på den första turnén som vi i Samuelsson hade inbjudit honom till. Jag tror året var 1970. Då sjöng han den sången. Det här är en av de första sångerna som Henry Crouch har skrivit. Då kände jag direkt att den sången gick på ett märkligt sätt till hjärtat. Jag kände att den här sången skulle jag vilja sjunga. Jag började på redan då i bussen att skriva svenska ord. Och Henry Crouch, han satt och sjöng tillsammans med oss. Genom allt, genom allt. Och faktum är att han kan fortfarande den här refrängen på svenska. Men jag visste inte då att jag skulle få uppleva så mycket. Både bekymmer och problem och svårigheter som den sången handlar om. Men jag har fått uppleva också att det är sant. Att genom allt detta så har jag fått en starkare tro på Gud. Jag har sett hur Guds kärlek famnar oss i både medgång och motgång. Och hur Gud mitt i det mörkaste, mest nattsvarta, fortsatt har en plan, en konkret plan för våra liv. Och det har varit en väldigt styrka att få uppleva det på det sättet. Jag har haft bekymmer många, vakant genom nätter långa. Ibland jag ingen utväg kunnat se. Men genom alla svårigheter har jag sett hur Gud mig leder. Så min tro på Gud har växt från dag till dag. Så många vänner, men ibland jag känt mig och så ensam. Men i dessa svåra stunder jag på nytt fått se Guds under, att jag genom tro får vara här. Stormar i mitt liv. Om jag aldrig mött problem, jag ej fått se hur Gud kan ta det. Och jag ej förstått att tro på Gud förmår. Så jag säger